Startbilen rullar, klart för startlopp 4, V5 avdelning 1. Strukna är hästarna 4 och 5. Vi har ekipagen på väg mot startplatsen. Ett lopp som har 10 ekipage bakom startbilens vingar, distansen 1640 meter. Lopp 4 här på Färjestad nu med 100 meter kvar till start. Startbilen släpper iväg fältet snabbt från början. Ett Cissi Ullinburgia utifrån 7 Triumph Amok, 8 Daniela Street. Men det är ett Cissi Ullinburgia som tar hand om täten. Där i andra spår 8 Daniela Street. Vi har 3 United Ås i rygg på ledaren. Ner som 3 på innen 7 Triumph Amok utvändigt som andra häst 10 Global Magic. Tredje ytter 11 Tycho Maria har i sin rygg 6 Recess Gen. Ur den första svängen upp till 500 meters passeringen med ett Cissi Ullinburgia i täten. Så har vi travat 500 meter på kilometertiden 13,5. En bit ner i fältet fjärde inner för 2 Who's My Daddy med i Dennis rygg 9 Arabian Mystery via tredje då nummer 10 Global Magic. Avsluta gör invändige 9 Arabian Mystery 12 Alfie Jubb. Drygt 800 meter till mål för ledande ett Cissi Ullinburgia som har 10 Global Magic på utsidan. Där bakom 3 United Ås, 8 Daniela Street. Bakom följer sedan 11 Tycho Marie. Vi har travat 1000 meter på en 15,2. Då är 11 Tycho Marie på gång i spåren. Galopp för 7 Triumph Amok. Halvarvet återstår in i slutsvängen. Ett Cissi Ullinburgia har 10 Global Magic på utsidan. En bit ut 11 Tycho Marie som nu droppas ner som tvåa i andra spår. Vi har det med i utgången av slutsvängen. Ett Cissi Ullinburgia leder med 10 Global Magic på utsidan. Där bakom har vi 3 United Ås, 11 Tycho Marie. Men invändigt vid upploppets början har vi ett Cissi Ullinburgia. Till förnyat angrepp en bit ut 11 Tycho Marie. Ett Cissi Ullinburgia håller dock dryga längden till de övriga där. Ett Cissi Ullinburgia.